Ja, det är corona och jag har köpt mig ett munskydd. Snyggt va? Jo, det är så att det finns något som heter medlemskap på YouTube. Alltså om man blir medlem då får man tillgång till massa extra material som inte andra får. Men man har tillgång till allt annat naturligtvis. Jag har väl typ 20 filmer eller någonting som inte är offentliga. Ja, vi har laddat upp lite sådana då och då. Klicka på bli medlem så blir du medlem. Och så ser du en massa nya grejer och lite extra material och sånt där skit. Och det kommer en massa andra fördelar med att bli medlem också, typ merch och skit. Ja, skit redan nu. Tryck på bli medlem. Ha det bra, hej.